I den här videon så ska vi kika på hur man kan gå tillväga för att gå från en relativt otränad person till att klara av ett Ironman-lopp. Då kör vi! Okej, så i den här videon så ska vi fokusera på simningen och den utrustningen som man behöver för att hålla på med simning. Då behöver man ett par simglasögon och en badmössa. Och så sen har man då lämpligtvis på sig ett par badbyxor, speedos eller vad det nu kallas. Och när ni blir tillräckligt bra på simning så kommer det att bli så då att ni kommer att liksom bara kunna låta benen följa med. Så ni kommer bara att liksom använda överkroppen för att ta er fram i vattnet. Och det passar ju alldeles utmärkt för en sport som triathlon där ni ska hålla på både cykla och springa sen efter simningen. Så det optimala är att man kan liksom spara benen under simningen. Och därför behövs det en god simteknik. Så passa på att hoppa på någon sån här crawlkurs. Och så sen simma mycket helt enkelt. Jag har simmat kanske en gång per vecka i ett år. Det vill säga mellan 2017 och 2018. Och så sen under det här sista året så har jag nog bara simmat en gång varje månad. Men då hade jag ju redan hunnit få in den här simtekniken, så att det är liksom det viktigaste är att få in rätt simteknik. Och sen när ni känner att ni har fått in rätt simteknik, då kan ni gå och köpa er en våtdräkt. Och de här våtdräkterna behöver ni inte köpa nya, utan det är bara att köpa en begagnad. För att ni får det till halva priset, och det finns jättemånga som har använt sin våtdräkt typ en gång så här till Vansbrosimmet, och sen ska de inte simma något mer i våtdräkten, utan då kommer de att sälja den. Och då kan ni köpa en så gott som ny våtdräkt till halva priset. Och det kan ni ju hitta på Blocket, eller exempelvis om ni går in på köp och sälj triathlon på Facebook eller sådana grupper. Där finns det väldigt mycket bra grejer som är begagnade. Den här våtdräkten gör ju då att ni kommer att få liksom en betydligt högre flytkraft. Så att ni kommer egentligen att bli en bättre simmare när ni använder såna här våtdräkter. Men jag tycker inte att man ska använda det som en ursäkt för att liksom skippa den här simträningen och ta hjälp av den flytkraften som våtdräkten ger. Och sen bara liksom hålla på och sprattla med armarna. Utan se till att få in den där rätta simtekniken först, och sen kan ni köpa våtdräkten. Gör liksom grovjobbet först. Ta inte och börja gena i svängarna. Vad jag kan rekommendera när det kommer till våtdräkt är att ju tunnare desto bättre egentligen. För ju tunnare dräkten är desto rörligare är den i axelpartiet och desto lättare blir det att simma. Man brukar oftast när man brukar gå in på så här, ja men typ hemsidor där det står någonting om våtdräkter hos butiker som säljer dem, då brukar de använda det som argument att om man köper en tjockare våtdräkt, då får man bättre flytkraft. Och som sagt, det är ju bara bullshit. Det brukar stå så här, ja den här dräkten är lite tjockare och det lämpar sig alldeles utmärkt för nybörjare som har lite sämre simteknik. Och det är ett argument som ni inte ska köpa, för att liksom en tjockare dräkt blir bara, den blir så jävla tjock i axlarna, och det är liksom efter 5-10 simtag så har ni tröttat ut axlarna för att den är så trög och tjock och sådär. Utan lär er bra simteknik och köp en tunn dräkt. Det är det bästa sättet att vara liksom snabb i vattnet på simningen. Yes box. Och så sen under tävlingen då har man ju lämpligtvis ett par såna här triathlon shorts under våtdräkten. Eller så har man ett triathlon, en sån här tree suit eller vad det heter. En triathlon-dräkt helt enkelt. Om den nu är tvådelad, det vill säga att man har byxor och tröja eller linne separat, eller att det är som inbyggt hela allt. Hänger liksom ihop. Det är ju smaksak. Nu immar de här igen så jag ser ingenting. Men jag har kört på såna här triathlon shorts under våtdräkt. Och så sen när man
har simmat färdigt så tar man av sig våtdräkten och så har man de här under och sen är det bara att ta på sig ett linne, ta på sig cykelhjälm och börja cykla och sen när man har cyklat färdigt så har man fortfarande på sig de här triathlonbyxorna på benen och så sen springer man. Och det har ju funkat bra på både olympisk distans och halv Ironman distans för mig. Men under Laponia triathlon när det var 13 grader i vattnet, det var ju att jag hade ett par badbyxor. Sen hade jag våtdräkt ovanpå det. Och sen hade jag ett par neoprenstrumpor på fötterna. Och sen hade jag en sån här huva. Så jag hade huvan först. Och så sen den här obligatoriska Laponia triathlon badmössan som man måste ha. Och som sagt 13 grader i vattnet. Och simningen blev ju förkortad. Men jag kände att det gick liksom bra att simma. Med de här extra grejerna. Liksom neoprenhuva och neoprenstrumpan. Man höll sig varm ändå och jag hade kunnat simma fler varv. Det hade inte varit något problem. Så att, och jag är också väldigt frusen av mig, ska ni veta. Så att kyla behöver inte vara ett problem, tycker jag, på triathlon-tävlingar. Eftersom att, vad jag har förstått så, vid 12 grader så tar man bort simningen helt och hållet. Och eftersom att vi hade då 13 grader och jag tyckte att det gick bra att simma i 13-gradigt vatten så förutsatt att man har neoprenhuva och neoprenstrumpor. Så det är egentligen all utrustning som man behöver för simning. Är det riktigt varmt i vattnet på en triathlon-tävling då får man inte ens ha våtdräkt utan då simmar man bara i triathlon-dräkten. Sen är frågan, hur länge brukar jag simma? Hur länge rekommenderar jag dig att du ska simma? Om ni är helt nybörjare, börja med en halvtimme och så sen rampar du upp det till 45 minuter max. Det är nog min rekommendation, eller så har jag gjort i alla fall. Och satsa på crawl som sagt, inte bröstsimmare och sånt där, utan liksom, ni har så mycket att vinna på att lära er crawl. Yes, men då har vi gått igenom alla grenar och jag svarar jättegärna på era frågor för att jag tycker att triathlon är riktigt roligt. Och jag vill avsluta den här videoserien med att passa på att säga att om ni tvekar det minsta lilla inför den här Ironman-satsningen så säger jag bara så här att det kommer att ordna sig. Det viktigaste är att ni har roligt när ni tränar på daglig basis. Det är som det absolut viktigaste. Tävlingen det pågår bara under en dag. Men den här förberedelsen det är liksom det är allt handlar om egentligen i slutändan. Då säger vi så och så ses vi i nästa video. Ha det bra tills dess. Adios.